Thomas Österberg heter jag. Och jag jobbar som reporter på tidningen Dagen. I våras så var jag i Irak på Nineve slätten utanför Mosul och där mötte jag flyktingar från striderna med den Islamiska staten. De har fått se sina kyrkor bli förstörda. Jag hörde berättelser om hur kvinnor blivit våldtagna, människor blivit dödade och andra satta i fängelse och många är på flykt. Det här berörde mig väldigt starkt. Och nu hör vi om strider som fortsätter i Irak. Jag har vad jag behöver, så min julhundring den vill jag ge till en organisation som jobbar med de förföljda flyktingarna i Irak och Syrien.